Alltså, jag vet att du vill ligga med mig, men det går inte. Jag vet inte, jag inte vill ligga med dig. Jag vill inte ligga med dig. Oj, vad jobbigt det här. Fuck you. Malin, nej. Kolla hitåt. Nej. Under bordet, under bordet. Nej. Alltså, du, det är din plats där uppe på golvet. Det är inte grisen utan det är hunden. Det är läraren. Var du skitit ner dig? Nej, det kommer inte att men det var aldrig det. Så naken har vi aldrig sett Malin innan i t-shirt. Vad fan har du gjort? Min bror har våldtagit mig. Nej, benatt. Skicka in den här filmen till snuten. Ja, erkännande. Eller, det var ju liksom... Men slåss då! Malin fick med en cykel. Jo. Vad? Oj. Det måste göra ont. Nej. Jag hoppas hon börjar slåss på riktigt. Men jävligt kul. Det var en jävla fight. Malin, du hasar mig nu. Malin, visa att det är mannaklya. Slå tillbaka. Är du varm? Jävlar vad Malin fick stryk där. Alltså vet inte vad som händer där ute. Oj, så man bara blir tyst också. Oj. Fan, min bror.